Så där är vägen också. Ja, vi har pojkar nu. Hela den White också. Vad vill du göra? Vad mycket vi avvakta? Ja, vi bara kikar allt fram. Hej! Hörni! Kom igen nu! Tryck här på högersidan nu! Vi måste få in lite boll uppe från högerkanten. Kom igen här! Kom igen här! Ja, ska vi följa på höger då? Vi når inte härifrån, alltså. Ska vi... Här inne till höger, på högerkanten skjuter han. Kommit många bollar där. Thank you.